Välkomna till lunchmusik här i Sankta Ragnhilds kyrka. Vi befinner oss ju i adventstid och idag ska vi få lyssna till en sång som framförs av Karin Lundin som heter just Advent. Texten är skriven av en nu levande textförfattare som heter Anna-Stina Torssell Alm. Och hon har varit verksam i frikyrkorörelsen, bland annat i Ekumeniakyrkan. Och finns, om man söker på sångbruket, så kan man hitta en del av hennes verk. Men musiken är mycket äldre än så. Den är skriven av Karl Reinacke som var tysk kompositör från Alton i Tyskland. Han föddes 1824 och blev professor i piano och komposition i Leipzig. Han var väldigt produktiv under sina år. Ungefär 250 opus tänker man att han har hunnit skriva. Han har också ganska många roliga beskrivningar ifall man letar efter honom. Bland annat om att han skriver finstämt, musikalisk, med fin teknik. Men det som jag har fastnat för är att det beskrivs som att han hade ett älskvärt lynne. Och det tycker jag låter väldigt tilltalande. Han blev också ledamot i den svenska musikaliska akademin 1875. Så vi lyssnar idag till Karl Reinackes musik och Anna-Stina Torssells Alms text till sången Advent, framfört här idag av Karin Lundin. Välsignelsen från Gud, Fadern, Sonen och den helige Ande, vare med er alltid. Amen.